So. Oh. Ja, det är linjespelaren får nu också spela bara en studs direkt. Så han får kämpa. Precis. Perfekt. Så, bra. Två försvarsspelare inom de gula linjerna där. En linjespelare emellan. Nej, en linjespelare nu. Så, ni kan ta dem lite längre isär. Är ni snälla? Ja, precis. Så ni spelar bollen till mig. Ni går mot den här. När ni har kommit, ni går nästan. När ni har kommit hit så tempoväxlar ni åt ett håll. Okej? Okay? Det blir samma sak. Jag ska flytta på den. Det blir samma sak. Om ni tempoväxlar åt det hållet så får ni bollen. Så väljer ni två mot en igen. Okej? Okay? Tempoväxlar ni mot mitten så blir det två mot två. Okej? Okay? Så ni får bollen tempoväxlar mot mitten. Ni kan välja då till att få bollen här. Tempoväxling. Du kan ha det. Eller du har fortfarande studsen. Block. Gå runt. Och sen tempoväxling igen. Okej, okay. Så om ni går direkt, ni kan skjuta med tempoväxling igen. Men jag vill om ni stannar att det blir stopp, block, studsa. Gå inte direkt hit för det blir, du kan inte öppna för linjespelaren. Utan studsa runt och så tempoväxling. Och så kan du spela eller skjuta igen. Okej, okay. Utsidan är två mot en, insidan är mot två mot två. Arbeta med stopp and go. Här, vi startar här. Glöm dem där. Japp. Och så tempoväxla. Bra. Lugnt. Bra. Gå sakta mot den. Och kör. Glöm inte att gå på skottet direkt också. Fram. Ta det lite lugnare. Håll i bollen. Och sen tempoväxla igen. Så, jag visar igen här bara. Vi startar, vi går och startar. När vi tempoväxlar, jag får bollen. Och vi kommer hit, och måste jag ha en högre fart direkt när jag får bollen. Så jag vill verkligen att ni, för om han, då måste han komma upp och då har du direkt inspelat. Okej, så ni måste attackera direkt. Ni måste komma innanför med en fot innanför 9 meter. Om han inte
går upp och han är, då vill jag ju naturligtvis som då gör block. Då nu så vill jag ju röra på mig. Under den här tiden när jag rör åt mig åt vänster så väljer jag när jag ska ha tempoväxling. Okej. Tar jag tempoväxling för tidigt, där är den gula markeringen. Så att ni, så tar inte tempoväxling för tidigt, så lek med honom. Han är ju stark linjenspelare, så utnyttja hans storlek, styrka. Och nu tar jag och så har du tempoväxlingen. Så utna ytan, köp tid åt dig själva. Jep. Bra, precis. Bra. Bra. Ha målvakt. Mycket bra. Ha båda sidorna, grabbar. Inte bara mot mitten. Det är kul, men det är också roligt för kantspelaren. Här är bra. Bra, mycket bra. Härligt, det räcker. Jag bara visa lite. Så det är de här övningarna som jag gillar att köra. Men när man har tempoväxling och i hög tempoväxling så ska man kunna välja två mot två. Eller oftast är det ju så att när man får bollen brett, när man tempoväxlar brett, så blir det oftast den här situationen. Man tränar även försvarsspelaren i detta läget för att välja. Och att man inte glömmer våra jättebra kantspelare. Ni kan dricka lite vatten, sen ska vi köra vad vi pratar om, 3 mot 3. Jag behöver 3 försvarsspelare sen. Och så har vi 3 9-meterspelare. Eller 3 spelare. Tre försvar. Stycken. Vänster 9, mitt 9, höger 9. Ja. Och ni har markeringarna. Då kommer vi starta med en juggerrörelse varje gång, för det har vi bestämt att vi ska göra. Här kan man starta egentligen med hur som helst, behöver platsbyte. När vi startar så vill jag alltid, markeringarna är ju här borta. Så jag vill aldrig att vi startar att vi står här, utan jag vill alltid att vi, när du får bollen, det första du gör är att ha en fot innanför det här så att du lockar försvarsspelaren. När han har gjort det, lockar försvarsspelaren, då rör jag mig hitåt. Det är det första jag gör. Locka honom, ha djup, för han ofta ser en försvarsspelare uppe. Spela bollen. Du rör på det naturligtvis. Och första gången nu så vill jag ha tempoväxel där. Hos vänsterbacken som kommer i mitten. Så alltså vi spelar lugnt. Jag startar här. Gör du en juggerrörelse? Ja. Vi spelar lugnt. Lockar hit honom. Kom hit. Locka honom för du öppnar yta och ger mig tid. Spela över. Och så här startar jag.
mamman. Eller åt andra håll. Ni får välja det själva. Okej? Okay? När ni har släppt bollen varje gång. En gång vänster, en gång höger mot mitten. När ni har släppt bollen, jobba innan så att ni får djup. Gå aldrig, eller gå inte aldrig, men gå, jag vill inte att ni kommer så här. Utan jag vill att ni kommer. Om jag ska gå mamman så vill jag ändå att jag har hans högra axel här. För då kommer han göra den tyngden. Jag kan gå dit, han ändrar, då kan jag även gå tillbaka. Så gå alltid, eller åt andra hållet naturligtvis, så att ni går på vänster axel. Så att han har, och då kan du gå åt båda hållen. Kom brett, eller prata med en växel. Det är fritt spel efter det. Det är bara de här två grejerna. Japp. Yep. Öppna upp dem, rör. Och så kör. Bra, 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 bra. Rör bollen. Stötsas lugnt. Sänk tempot. Sänk tempot. När ni har varit i kontakt, sänk tempot. Kom upp. Öppna upp försvaret igen. Japp. Lugn. Upp, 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 upp. Och så tempo. Bra. Mycket bra. Upp, upp, upp direkt när du släpper bollen. Andra sidan också. Andra sidan. Gå in och så dra isär åt andra sidan. Glöm inte andra sidan. Öppna upp. Och så tempo. Bra. Du kan till och med öka tempot lite tidigare. Upp, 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 upp. Ja, släpp. Tempo.